Måndag. Detta är måndag. Vad gjorde du igår, Sara? Frågade fröken. Jag hoppade hage, svarade Sara. Vad gjorde du igår, Jonas? Frågade fröken. Jag spelade fotboll, svarade Jonas. Vad gjorde du igår, Lena? Frågade fröken. Jag åkte till mormor, svarade Lena. Vad gjorde du igår, Anton? Frågade fröken. Jag lekte med min hund, svarar Anton. Vad gjorde du igår, Maria? Frågar fröken. Jag städade mitt rum, svarar Maria. Vad gjorde du igår, fröken? Frågar barnen. Jag bakade en kaka, svarar fröken. Vem vill smaka?